Yes, hallå och välkommen till en liten vlogg. Blir det idag i alla fall, tror jag. Bränner på lite här nu för det är kallt. Jag har bott borta över natten i Hudiksvall och jobbat lite, så jag är jävligt kallt när jag kommer hem. Och varför är det kallt, undrar ni? Jo, kanske för att den första snön har kommit. Så det är fett nice. Den är väl bortsmält om typ 2 timmar eller någonting, men ja, det är ändå snö liksom. Det är nice att, ja, men nu verkar man att det börjar hända saker. Så ja, skidpepp är här uppe max som fan liksom. Dock är jag skittrött idag, för jag har ju typ inte jobbat så jävla mycket ändå, men jag är ändå trött. Men ja, så jag skiter i att gymma idag, jag orkar verkligen inte. Så jag tänkte gå ut i garage och pilla lite med bilen. Jag har beställt kyl och slang till det nu, vilket borde komma typ nästa vecka. Men den sprängdes för mig. För ja, antingen så var det något som byggde tryck i systemet, eller så var det jag som, eller ja, det var jag som var klumpig och lät bilen stå på tomgång utan elfläkten igång. Så den small, så nu är det bara, ja, byta den och så. Men det tänkte inte jag nu, utan nu tänkte jag tona dimljusen gula och förhoppningsvis tona lyktorna gula också. Inte hela, utan bara inneringarna. Jag har sett att folk köper, men jag har sett också att folk gör det själv. Så lyckas jag pilla isär lyktan, så gör jag det också. Men jag får se om jag klarar av det, men häng med ut i garaget. Lite. Yes, så här har vi hingsten. Här står Bettan. Jag såg nu att dimljusen är röktonade, och det är ganska snyggt det, för det matchar blinkersna som också är röktonade. Men jag ska i alla fall gultona huvudlyktorna in i ringarna då. Och det är de där. Och jag tycker det ser ut som här utanpå att det är glas över dem redan, så då är det ju lätt, då är det bara att tona glaset. Så jag tänkte försöka plocka isär den här rackan. Det är väl, jag får skruva upp de här och ja, kanske sitter någon skruv här under också, men det får jag väl se, så får jag väl försöka få upp den. Så det var väl typ det jag tänkte pilla med. Dimljusen, alltså, de skulle kanske vara snygg gul de också, men jag tar dem sist i sådana fall. Ja, ja, för jag tyckte, ja, det matchar blinkersna och dimljus är ju standard, alla tonar i dimljusen, och tänkte jag att kanske jag inte ska göra det då. Men vi märker, jag tar dem sen i alla fall. Men ja, så jag tänkte pilla isär där då först. Så ni får se när jag skruvar på någon skruv kanske lite grann. Men ja, vi hörs snart. Okej, så jag lossade alla de här skruvarna här uppe. 3 stycken, vissa var paj för mig, så här var det bara 2. Sen såg jag nu att här nere under, ned där, för mig så är det en stjärnmejsel där. Jag vet inte om det ska vara stjärnor där egentligen. Här fästet trasigt. Där fästet trasigt. Och så var det en stjärna där. Så om jag tar bort de stjärnorna där och där yttersta hörnen, då borde det vara helt löst sen. Jag ska inte koppla någon lampa eller något, utan jag tar bort det där och sen lossar jag bara glaset. Men jag visar det lite senare. Nu kom allt ut. Blinkersen har de moddat fast lite själv här, säger jag. Men det ska inte göra mig något, utan jag ska ju bara ta bort det här. Så jag klippar loss den här där och där. Jag vet inte om ni ser det, men den sitter bara med exakt som på ovansidan. Med såna här då. Sitter det på undersidan också, så det är bara klippa loss dem och sen är det bara att ta bort glaset. All right, så där ser det ut där då. Då har vi den borta. Och jag ska då tona det här glaset gult. Endast. Och det här är gamla jäkla lykter, så det spricker lite plast och lite sådär då. Men jag tänkte, istället för att köpa nya, så tänkte jag försöka göra de här ganska rena och försöka få dit det då, så att det sitter igen. Annars så, ja, så köper jag bara något nytt, det är inte så dyrt på eBay eller
någon begagnat skrot. Så det, jag försöker i alla fall få ihop det. Men vi testar. Och så nu medan jag väl tagit bort det här, då kan man ju putsa upp det här lite så det blir blankare. Ja, när man ändå håller på. Så tänkte jag skulle försöka kanske och snygga till lite med kablan också, eller om jag gör det senare när jag ska köra motortvätt. Men ja, kika lite på det i alla fall. Yes, som sagt, då är båda borta nu. Och som jag sa, i gamla lykter, plasten är slut på dem. Och så vidare och så vidare. Och den där var helt igenimmad. Och det är inte så konstigt, för det är någon som har varit här innan och silikona igen och... ja, du ser skillnaden liksom så här. Det ser nice ut här, bara helt fuckat. Så jag tänkte typ värma lite med värmepistol och se om jag får bort det. Ja, typ... ja, kolla om det går att lösa. Sen som sagt, ja, nu vet jag faktiskt inte om man ska tona båda eller om man ska tona en. För jag har sett att det är fan ganska snyggt med båda också. Men jag tror nog att jag bara... ja, jag får se hur jag gör om jag tonar en eller båda. Men ja, det blir förmodligen nya inom snar framtiden då, bara för att de är så risigt skick. Men vi får se, vi får tillbaka allt du sitter och ser okej ut då liksom. Då är det onödigt att köpa nytt, men ja, vi märker. All right, det blev fan asbra. Det var som jag sa, det var imma på insidan bara, så det blev gött. Så nu sätter jag den här så här bara, så tänkte jag skära en fyrkant runt om. Köra dit den med värmepistol, så är det klister på det här också. Och sen skära ur runt om, och så gör jag det på ja, alla som jag vill ha på. Så det är bara lätt gjort liksom. Så ursäkta för att jag inte filmar, men det är ingen how to. Jag ska vara tillbaka de här nu. Så att dit lyktarna ska vara. Blinkersarna blev lite fuckade, så fästena är paj på dem. Men ja, det är nice fitment. Så de här är inte så svåra att få fast. Det är bara att köra lite dubbelhäften tejp här. Plant, och sen sitter de. Det är många som har gjort, och det ser man att han har gjort här innan mig också. Och lika på andra sidan också. Klart. Så ja, tänk för att kika hur det ser ut då. Yes. Ja, då var det klart. Det var väl snuskenkelt där. Som sagt så är ju lyktorna jävligt gamla. Förmodligen så är de ju original. Hård plast, sprucken plast. Jag får dem och nu sitter de bra i alla fall, så som de satt. De ramlar inte av i alla fall, och det blev snyggt, så ja, jag tänkte ha så där tills jag vill ha något nytt. Eller ja, får se hur länge det håller och hur bra det blir och vad besiktning och allt säger så. Men ja, tack för att ni följde med mig i garaget och pillade lite med det där. Det var väl inte så mycket att filma, men skitsamma, någonting var i alla fall. Fick någonting gjort på bilen. Bilen kommer nog stå inne hela vintern tror jag, men någon liten slir kanske man drar ut med. Jag skulle behöva åka och tvätta också, jag vill inte göra det hemma. Typ åka till någon tvätthall eller någonting, men jag får se. Jag kan ju tvätta bilen här i garage också, det hade förra ägaren gjort, men... ja, vet fan. Så jag får se, men... ja, tack för att ni hängde med mig i garaget, så ses vi i nästa film. Yes.